Oh, no, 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 no. Åh, oh, kolla, där är jättegammel gäddan. What the fuck? Hej och välkommen tillbaka till avsnitt 4 av Metro Exodus. Idag ska vi till The Docks och vi ska försöka göra nästa uppdrag. Men först tänkte jag bara säga att om ni funderar på att köpa Metro Exodus, använd gärna min affiliate-länk nere i beskrivningen. Det kostar ingenting extra för er, utan jag får en kickback från Epic Games om ni köper det genom den länken, och det skulle betyda jättemycket. När vi lämnade sist så hade vi precis räddat den här kvinnan och barnet. Vi hade blivit attackerade utav en jätteräka och gammelgäddan här nere i vattnet. Sen berättade de att vi ska hit bort till The Docks för att, ja, jag vet inte, vi ska hitta någon som kanske kan hjälpa oss. Jag gillar ju inte såna här spel egentligen, men någonting har gjort att jag har fastnat i Metro Exodus. Åh nej, vi har jätteräkor där nere igen. Varför gör de så här mot mig? Jag vill inte. Jag kan gå här borta kanske. De där jätteräkorna, de var skitläskiga. Ni hörde ju förra avsnittet så skrek jag lite väl där mycket där, men så blir det ibland när man... Oj, varför laggar det i Streamlabs? Åh, jag hör dem. Åh, nej. Åh, oh, vad är det där? Vad är det där? Åh! Oh! Oh! Nej! Ladda om då! Ah, nej! Dö! Alltså, den här är inget bra. Jag måste fram med pistolen. Ah, det kommer fler. Reload. Jag gillar inte dig. Stanna då. Okej, det kommer någonting till er. Vad är det här? Oh, den där ska inte få komma nära. Så det är nu det börjar, känns som. Dirty weapons get more... Oh, man kan göra renvapnen alltså. Ja, yeah, det kan behövas. Oh, jag ser... Räkor där borta. Oh, nej. Och så börjar det regna också. Man går in här. Det kunde man inte. Oh, vad är det här? Oh, jag kan sova! En workbench. Kan vi göra rent våra vapen nu? Medkit. Vad är det här? Handgun ammo. Craft. E. Och där är assault rifle ammo. Craft. Hur många har jag då? Vi behöver fler. Vi har 40. Vi har steel balls. Nej. Vi har en crafting knife. Decoy. Nej. Hand grenade. Molotov. Mollis. Vapen. Här. Ska vi se. Weapon cleaning. Clean. Ah, så ser man hur den blir renare. Nice. Vad är det här? Light grip. Det är det vi har. Vi har två olika muscles. Nej, jag vill ha suppressor. Iron sights. Three shot cylinder. Okej, man kan uppgradera vapnen här. Less gadgets. No. Less problems. Oh, armor. Repair, den är full health. Spartan helmet. Okej, det är den jag har redan. Jag ska säga. Electrical equipment.
Flashlight, okej. Okay. Carrier vest och bracer. Alla de är helt okej, okay, så att vi fortsätter. Otroligt snyggt spel. Här kan det finnas någonting. Ja, yeah, vi tar det. Det här. Oh, kolla den här pistolen. Found a weapon modification. Okej, okay, jag förstörde den. Use your backpack to install it. Men det behöver vi inte göra nu. Jag orkar inte lyssna på honom. Oh, nice. Kan tända en liten brasa. Det ser ut som vi kan göra något där. Oh, nej, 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 nej. Nej. Ja, oh, det är flera stycken. Got him. One shot. Kan man loota de här? Nej. Kan man inte. Map, vart ska vi? Dit ska vi. Vet inte om jag vågar gå på... på isen. Med min tur så kommer vi ramla i vattnet. Här är någon snubbe. Hej. Här är en död sån där. Okej. Okay. Känns som att vi ska den här vägen. Oh no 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 no. Oh, kolla där är jättegammel gäddan. What the fuck? Sluta när du dör. Jag vill inte ha zombies också. Vad fan? Oh my lord, mitt hjärta. Ah. Oh. Oh. Det betyder att det kommer komma fler såna här. Alltså på riktigt, det gör ont i... Oh! Nej, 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 bort med det, bort med det! Hur fan får man bort de där? Värsta alien-snubbarna. Åh, oh, ingen loot här inne. Oh, my lord. Jag behöver smyga här nu. Oh, var någon som sköt ute? Prylar. Lighter. Ja, vi kan väl tända eld på det där. Vet inte vart vi ska riktigt, men... Ingen mer här. Det kunde vi. Där är vi på kartan då. Okej, vi måste igenom den här skiten. Det är någon där framme. Det är någon bakom. Okej, han behöver hjälp. Eller? Find the way up to the building through building's roof. Oh, ni träffar.
Ladda. Vart är ett sikte någonstans? Du kastar en tegelsten på mig. Bort mig. Nej! Jag får som panik så jag kan inte... Glöm bort att sikta. Ah, no. Men, vad fan? Hur kunde du inte träffa? Jag inte lotar dem här, eller? Nej, stanna där. Oh, what? Kasta stenar på mig! Ah, det kommer bara fler och fler. Och jag har ingen ammo. Fäsen. Kom igen, pumpa. Ja, men vad håller du på med? Jag måste kuta. Alltså, det funkar inte. Jag har ingen ammo. Och det kommer bara fler och fler. Det känns som att jag ska häråt i alla fall. Åh, nej, rasa inte. De kan klättra. Ja. Oh my lord. Jag kan inte träffa något med den här för att siktet försvinner. Nej, men bort med er. Varför? Åh, spring. Ja, jag kommer. You pretty amazing, bratuha. That was crazy. Blin, those mutants are pretty hardcore. The villagers are never have a chance against them. You just cut through them, blin. Well, it's pleasure to meet you. Name's Krist, by the way. Are you from the train? Bet the locals wouldn't even talk to you guys. Opened fire right away, didn't they? Of course, those dumb bastards. I've been here long enough to know the drill. They have a cult over there. The dumbasses are hung up on technology having destroyed the old world. So they don't exactly take kindly to smart guys here. And me... Well, they were just gonna lock me up until I agreed to go fight those electrical demons of theirs to absolve my sins. Because I was in cahoots with Satan, apparently, блядь. Apparently. Some Satanist I am. I've been fixing engines and trading all my life. Now I'm moving to the east. Blin, I'm sick of this part of country. There's just nothing to do here anymore. The cities are gone. Bandits, beasts all around. Lots of space across the Volga, though. Plenty of opportunity. So, I came here with my rail car full of trading goods, hoping to make a few sales on the way east. What a fool I was. I was lucky to get out alive. Anyway, since you've arrived, I've been thinking of this little plan I had, never had a chance to pull off alone, but since you guys are also going east... Now, judging by what I... could see with my binoculars, it's a miracle your engine is still running. Oh, by the way, take the binoculars. I'll show you where everything is. Take the binoculars. Oh, vi tar kikaren. Okay. Look at the bridge first. See that section on top? It should lower if the emergency mechanism still works. Katya from the church should know better. I've never been to the bridge myself.
There to the right, that huge hangar. That's a terminal, blin. The cult is considered a holy place. Covered it all in graffiti, schmaffiti. Their starfish lived there, you know. Stupid bastards. Even further right, see the building near all those carriages? Used to be a train depot. There are some bandits there now, but the place itself ain't bad. Okay, area nearby isn't too bad either. There's a good hunting and stuff. I set up several safe camps around there. If you find them, you could rest, fix your equipment. Unless you prefer spending nights at an open campfire. Nej. Now, come on, let me show you my home now. Okej, vart är ditt hem? Tar du din lilla tid också? Here is my cave. And this is where I live. Not a palace. What? Oh, here's a bed. So if you're tired, my home is your home. I made a workbench to tinker on. If you need ammo or grenades, there's some raw materials here. So help yourself. You can have anything you like here. Can't carry all the shit anyway. Come on, don't be shy. Kan jag ta någonting här eller? Use the workbench to craft. This isn't just a pretty face. I've got a whole lot of knowledge. Nu ska vi göra vapen eller ammo. They know how to fix stuff. You'll never have. Vi måste ha mer såna. Och jag har inte råd. Shotgun ammo. Nej, men det behöver vi inte än. Så kan vi göra nu då? Nej, jag gjorde fel. Då har vi följt. Vi kunde inte göra ammo till den här. För vi har 3. Vi behöver 30. Ah, lordy lord. But I guess you shouldn't start a fight with them right away. They are dumb and brainwashed, so they were probably just scared shitless by your arrival. How bad they thought Judgment Day had come, and right on time too. Så. Ah, jag tror jag är klar nu. Vart gick han? Take these ugly mutant bastards from earlier, for example. One of them, it's nothing, but you come across a pack of them? Oh, just run. I once had to drop all my shit to just get away and I can see. Jaha. Ska jag tillbaka nu eller? Yes, det ska jag. Jag ska tillbaka till. Zipline! Den kommer gå sönder, den kommer gå sönder. Nej. Men det är ett monster här. Jag letar, jag behöver loota skräp. Så jag hatar ljudet av monster. Okej, jag måste ner här. Jag kan inte ta någon genväg. Betyder det där då? Ska jag... Nej, förlåt. Vi ska inte dit. Vi ska kartan. Find Anna. Vad ska du ut och springa för?
Okej, åt det där hållet ska vi sen. Antar att det är häråt, vi ska se. Ja, vi behöver inte båten egentligen. Så att vi... det kanske vi gör. Det där håller jag på och hoppa ner i va. Uff! Vad fan? Är det... Och de spottar på mig. Vad är det för skitsnack? De kommer säkert attackera mig igen. Ro för fasen. Nej, stanna där. Träffa. Stanna. Ladda om. De dör ju inte. Men vad är du? Gå och loota lite här kanske. Jag kan inte. Vad betyder det där? G, gasmask. Okej, det är strålning och skit här. Jag har ingen extra loot. Y. Okej, radiation är högt. Nej, medkit, vi håller på att dör. Vad håller jag på med? Hello. Fiskespö? Eller? Jag kan inte ta någonting. Tog ammon istället då. Bort med dig. Ja, hon är här uppe i alla fall. Wipe face. Det är här hon ska vara. Where are you? Oh my lord. Nej, inte ner i grottor. Vet ni vad? Jag tar och avslutar det här avsnittet här. Så fortsätter vi här nere i grottan och räddar Anna i nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att använda min affiliate-länk i beskrivningen. Om ni bestämmer er för att köpa det här spelet. Det skulle betyda jättemycket. Ni är helt fantastiska som är här och kollar. Ha det bäst. Vi ses i nästa video eller stream. Hej då!